Och här kommer veckans sportshow. Åskväder ställde till det på fotbollsplan i Sverige. Förra veckan skadades 8 pojkar under en fotbollsträning när blixten slog ner i ett träd. Det började regna hårt och pojkarna sökte skydd under trädet. 3 av tonåringarna skadades allvarligt. Att söka sig till ett träd när det åskar är inte en bra idé. Blixten söker sig nämligen från molnet till jorden på den kortaste vägen möjligt. Och på en platt fotisplan kan du vara åskledaren. Eller trädet som ligger närmast still. Om blixten slår ner i trädet blir det en slags åskledare, så som det hände för fotislaget i Sverige. Aj. Men om du står cirka 10-15 meter från trädet så undviker du blixten. Man brukar säga att om bullret kommer 10 sekunder efter blixten så är det skäl att flytta på sig. Enligt undersökningar i USA är den farligaste sporten att spela under blixtnedslag fotboll. Och på andra plats kommer golf. Men det är inte många som träffas av blixten och ännu färre som faktiskt dör av den. Som tur var är det jätteovanligt. I Sverige så träffas ungefär 5-6 personer per år direkt eller indirekt av blixten. Så det är inget man egentligen behöver gå runt och vara väldigt orolig för. Segling, simning, windsurfing och fiske vid stränder och bryggor, fotboll, golfspel, friidrott och annan idrott på öppna fält rekommenderas inte. Då ska man så fort man kan springa inomhus om det går eller sätta sig i en bil. Men om det inte är möjligt, säg att ute i skogen till exempel, då är det bra att göra sig så liten som möjligt, sätta sig under ett litet träd istället för ett stort träd. För blixtar gillar höga föremål som flaggstänger eller väldigt höga träd. Enligt mina undersökningar är det bäst att göra sig så liten som det går för att undvika blixten. Paralympics i Paris pågår fortfarande den här veckan. Det finska medaljkontot öppnades av Toni Piisponen. Han vann silver i 200 meter rullstol. Lataus oli kyllä niinku ihan mieletön ja ihan huippukisa oli, että ei tämän paremmin tänään ei olisi pystynyt menemään, että kaikki meni niinku nappiin, että kesä niinku tiedetään, ne on vähän hankala ollut, mutta nyt on niinku tosi siisti fiilis. Därmed har Finland klarat sig bättre i paralympiska spelen än i OS, där de har kammat hem 0 medaljer. Spelen slutar nu kommande söndag och då kommer vi få veta medaljsaldot. Bra jobbat Finland! Mer från Paralympics. Brasilianska sprintaren Vinicius Rodriguez vann brons i 100 meters löpning, men hans solglasögon fick mer av uppmärksamhet än medaljen. Han är dock inte första som har så coola brillor. Under 2000-talet hade Ato Boldon, en sprintare från Trinidad, också lika coola shades.